Teckensånger i Iris värld. I den här sången ska vi teckna arg, moln, blixt, stopp och andas. Arg, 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 så arg här inuti. Mörka moln som drar förbi med blixt och dunder energi. Arg, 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 så arg här inuti. Vill skrika stopp och ryta till. Det här blev inte som jag vill, det gör mig arg. Men ilskan måste släppas ut. Ett, två, tre och andas